Fin ferie på gång. Är du med i hoven, Bosse? Stor fisk. Jävla lös. Det var en kämpa. Den går djupt. Där kommer. Oj jävlar. En stor jävla. En jädda. Jädda som bara simmar med. Vilken fin. Skaplig jädda. Över metern. Tar du på Nils Master. Det stod jädda. Jävlar. Så, juhu!